Jag har komponerat mitt hår med volymserien. Sen har jag också haft den här för att få lite vitare hår, så ta bort lite av det gula. Och sen nu ska vi börja med att använda saltvattnet för att få lite krispigare hår till stylingen. Och då tar jag kanske 2-3 spray ungefär. Och försöker dra runt det lite för att det ska sprida sig. Och sen försöker jag föna ner sidorna, för att annars ställer de sig rakt upp. Och så försöker jag föna upp lite volym i håret och samtidigt föna det framåt. Då är håret lite fluffigt och då vill jag använda våran volym- och texturspray. Och den försöker jag också lägga upp lite i botten, så att den får volymen ända bakifrån och följer med framåt. Det ger också lite mer produktkänsla och lite mer fyllighet, så det känns som att luggen blir lite mer fyllig och lite större. Så där, och sen när jag fått till det lite fluffigt så avslutar jag med en hårspray som är lite starkare så att det håller hela dagen. Sen brukar mitt hår ställa sig upp lite mer här bak, och då brukar jag ställa lite extra där och sen trycka ner det så att det verkligen håller.